Nu guys, ska jag säga att jag visste inte om ni visste. Jag gillar faktiskt att titta på mina sms. Allt jag har fått sms på genom åren brukar jag alltid gilla att titta på innan jag går och lägger mig. Vad folk har skrivit genom åren på mina sms på mobilen. Vi ska gå in på det där. Ja. Och så ser ni sms-loggan där nere. Den då. Yes. Med det här pratbubbla, det här blåa runt och sen är pratbubbla. Yes. Och sen har jag skrivit till Albin senast. Då var det att vi smsade någonting om Putin var det. Sen var det att någon som jag känner har ringt. Det var Alle. Sen att Åsa smsade till mig. Och jag gillade den och kollade tillbaka så här på mobilen. Och folk har smsat och det. Till exempel, kommer det bli böckerna i en cirkulationspåse? Och det blev det. Det hade varit kul om du kom med böckerna i en cirkulationspåse. Och sen, jag lovar dig. Yes. Och då vet jag, och det var ett sms. Ja. Sen skickade jag om de här böckerna. Fakta i närbild. Och fjärde musikinstrument och sen apor. Yes. Ja, nu kanske hennes telefonnummer kommer. Ja, förlåt för det. Den kom på Nokos hemsida idag. Snygg bur. Då var det om Juicy Breeze. Ja, jag kollar på min lärare Åsas telefonnummer. Jag är sjuk i corona och orkar inte prata just nu. Men vi får höra sen en annan dag. Ha det fint. Hälsa Åsa. Yes. Har redan sett din studentvideo. Det var Mohammeds nummer. Yes. Nu sitter jag på bussen och skriver han. Okej. Okay. Yes. Ja. Ja. Så är det. Och sen var det Kristoffers nummer. Gillande utsving börjar klockan 13:00. Du kan komma 12:30. Han liksom kopierade mitt sms. Ja, utbildning börjar klockan 13:00 och du kan komma 12:30. Vad jag skrev, och sen kom gillande, då skrev han bara gillande och sen så tog han så här översättning. Vet inte varför, nej. ABC-gruppen, studentmässan är framme. Bring har jag fått ifrån. Bilogram. Och sen pappas telefonnummer. Uff. Och sen tack Uffe. Ja, det var, vad var det nu? Aha, det var han sa, när jag sa tack till att jag hade fyllt år. Yes, så var det. Växjö kommun. Coop. Då ser man. Lycka till, hälsningar från. Och så mitt namn, yes. Detta är Elins mamma som ringer dig. Aha. 7 november 2020. Wow, det var länge sedan. Ja. Postnord. Ja. Moslinda. Ett telefonnummer som var. Det här smset senast 18 juli 2019. Wow. Och på kvällen 20:33. Yes. Det är väldigt kul att kolla tillbaka på sina sms. Din bank. Du behöver ladda ner SOS. Appen. Och Telia längst ner. Yes. Ja. Och mammas telefonnummer har jag också. Men en helt annan sak. Ja. Ja, men då fattar jag kanske som att titta på denna. Kolla på sms-video och säga. Gilla. Kommentera. Prenumerera. Sätt printlån. Dela sms-en i ansikt. Kommentera. Om ni gillar. Bara kolla igenom era sms innan ni går och lägger. Så kommentera i kommentarsfältet. Så ses vi i nästa video. Och nu slocknar jag bara för att jag la telefonen på det här röda. Ja, då slocknar jag lite om det nu syns, jag vet inte. Så vi ses i nästa video. Hej då!